jag har klappat nu. Se på det. Hvor alla? Hvor alla? Ute. Ute. Jag vill ut. Jag vill ut. Vill du bli med? Jag vill bli med. Jag heter Matomus. Och jag vill ut. Jag är mycket ren. Och jag vill ut. Jag är Uggla. Jag vill ut. Jag är Pedda Pinsvin. Och jag vill ut. Vi vill ut. Vi vill ut. Vi vill ut. Jag ska klättra upp. Upp, upp, upp. Upp, upp, upp. Upp, upp, upp. Hur är det var gaj? Jag är unna. Vad är jag på? Jag är Lina Dama. Hunnit! Hunnit! Får jag det slatta det? Jag vill se den klia. Hur är det med dig? Jag vill skli. Det var gaj. Jag vill skli ni på sklia. Hur är det med dig? Vi vill klappa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag vill klappa upp. Upp. Och ner. Upp. Ner. Hur är det klackat i? Mor är pinsvin. Jag är här. Jag är här. Jag är här.